32 gånger. Nu är 1, 2, 3, 4 gula och så kommer det vara många vita och många svarta. Blåa, 1, 2, 3, 4, 5. Många gula. Ja. Men det är okej. Okay. Är du törstig nu? Jo, men drick nu! Nu är det okej! Okay. I början på uppvärmningen. Vad ska ni göra? Är det kul? Mille börjar jaga! Ja, det var tomt på ledare där och fullt med ungar som satt kvar och behövde hjälp. Det var perfekt för dig. Ja. Men sen, föräldrarna ska ju veta det. Man ska komma i tid. Ja, men det kan man inte, alltså alla hinner ju inte. De, det är för tidigt. Då kommer vi minska ungarna. Alltså 10 minuter innan, det funkar inte att kasta in ungen 10 minuter innan. Nej, men det är väl därför de vill att hjälpa till själva då med sina ungar. Jo, fast om de hjälper till nu, det var ju de som kommer halvtimme innan och stod där på platsen då. Ja, jag vet inte. Vi får försöka lösa allting så bra det går. Inte. Men alltså man kan väl göra det som ett avstånd. Alltså om de får försöka det här nu fram till sommar. Ja. Och sen så, jag menar till nästa år, då fyller de ju ändå 8 år. Ja. Ja. Men det finns ju de som kan klä på sig för det. Ja, det är de som inte får ett armbågsskydd så här. Nej. Ett armbågsskydd. Nej, de som lär sig. Jag måste titta. R, höger. Left, vänster. Nej, men ja, men de kan ju det där. Jo, men så menar jag, så till nästa säsong, då är det som gäller. Ja. Nu är det så här, många som inte hann idag, det var de som första gången skulle klara sig själva. Ja. De drog på sig skridskorna innan de drog på sig brallorna. Men jag fattar inte. Men det är ju inte deras fel, det är ju föräldrarnas ja. Fel. De har ju stått och sen, liksom. Och sen, ja precis, föräldrarna har inte tålamod att lära dem. Nej. Du ska ju sitta där och bara, ja, vad ska den här vara då? Nej, och så precis. Lära dem, hur tittar jag? All right. Men de klär ju till och med på dem kalsonger. Ja. Så här. De lär sig, där får de kalsonger. De lär sig efter en gång om du lär dem rätt. Och så ska de ha, full ja, utrustning. Ja, så Svante, Sixten, om de har för stora ballar, det är bara att klippa av dem. De vill inte ha dem för de skaver. Ja, just det. Va? Samling nu, gubbar. Det är samling. Det får du se sen. Titta nu. Gabbe vill ha kontakt med dig. Tja, Erik. Lyssna nu. Var ska du vara? Lyssna. Gula. Svarta. Gröna. Blåa skulle vara i mitten, kolla nu. Nej, inte fotboll. Ingen rör bollen. Ni kan skjuta alla puckar över till de vita och de gula. Hårda, långa skott, kom igen. Bra! Vi kan lägga klubborna längs sargen. Du spräckte hela de stöl som de hade gjort. Ja, det gjorde jag. Ja. Oj. Bra. Okej, ner på knä. Ja, vi ska spela fotboll, men med händerna, inte med fötterna. Handsboll, ja. Man får inte ta så här i handen. Man får bara rulla så här. Alltså spela fotboll fast med handen och skjuta med handen. Med vänster hand eller höger hand. Man får inte göra så. Okej? Okay? Och inte, man får inte sparka med skridskorna. Okej? Okay? Kan man ramla. Säg där. Mille där. Alfred där. Milton där. Leo där. Är ni beredda? Är du beredd? Spela ihop nu, passa varandra, precis som på fotbollsplan, fast med händerna. Kör! Bra där, Alfred! Bra, Milton! Kom igen, Mille! Hjälp till! Bra kämpat, Milton! Ja!
Mille, man får inte ta i handen så här. Bara med händerna. Bra Sed, bra Leo, bra Mille. Kom igen Milton, visa dig, ropa på Mille. Bra Milton. Oj, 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 oj. Bra Mille. Kom igen nu allihopa, hjälp till. Bra fintat Sed, bra kämpat Milton, bra Mille. Bra kämpat Leo. Kom igen, nu är din chans. Bra! Milton! Milton, var du någonstans? Jag hade ont i benet. Hade du ont i benet? Gick det bra? Har du ont? Nej. Gick det över? Okej. Är ni beredda? Ja! Va? Är ni beredda? Ja! Nej, jag hör inte. Är ni beredda? Ja! Nu hjälper jag till här på Miltons och Milles sida. Är ni beredda? Bra Milton! In i banan igen! Kom igen nu Mille! Milton, vad hände? Tack. Sa han förlåt? Milton, du sa förlåt va? Nej. Ja, säg förlåt på riktigt nu. Ja. Inga puttar i ryggen, men bra kämpat. Leo! Bra räddning där Leo, bra skott Mille! In i banan igen! Bra pass Milton! Kom igen Mille! Bra Sed! Bra fart Sed, bra skott! Bra kämpat där, Alfred och Milton. Bra Mille. Bra räddning Mille, kom igen nu Milton. Åh vad nära, bra kämpat Milton. Mycket bra kämpat Milton. Det där var svårt. Ja, visst var det svårt va? Jag fick Mille, kom igen, hjälp till! Mille, Mille! Milton behöver din hjälp, han vill göra mål! Kom igen Milton, hjälp till! Bra Milton! Bra Alfred! Bra kämpat Milton! Här kommer bollen! Kom igen! Bra Alfred! Leo, ingen målvakt! Kom igen Leo, ingen målvakt! Bra kämpat Elsen! Bra Mille! En hämtar bollen!
Bra Seb! Mycket bra Leo! Bra passningsspel! Bra Milton! Inga händer! Mycket bra! Är det jobbigt Milton? Bra Seb! Bra Mille! Mille, inte två händer, bara en hand. Det gills den här gången. Nej! Jo, nästa gång gills det inte. Okej, Mille, nu vet du. Man får inte ta med båda händerna. Bara med en hand. Är ni beredda? Ja! Bra, Alfred! Bra kämpat, Mille, Milton! Kom igen, Leo! Bra där, Mille! Bra krigat! Bra, Alfred! Bra kämpat! Bra, Leo! Bra räddning, Mille! Bra sätt! Bra, Milton! Bra, Mille! Upp och hoppa! Fort, fort, fort! Bra, Milton! Bra, Leo! Bra, Seb! Bra räddat, Mille! Kom igen, snabbt nu! Bra kämpat, Milton! Bra krigat, Milton! Mycket bra! Bra krigat! Kom igen, Seb! Inte ge upp! Bra, Leo! Bra krigat, Alfred! Bra, Alfred! Mycket bra kämpat! Kom igen, Leo! Kom igen, Seb! Bra krigat, Milton, Mille! Är ni beredda? Ja! Nej! Bra, Seb och Milton! Mycket bra närkamp! Bra, Alfred! Kom igen! In i banan igen! Bra passet! Bra där, Leo! Kom igen, Leo! Bra krigat! Var det jobbigt? Va? Åh, det var, du åkte jättefort och försvarade. Mycket bra. Kom ner på knä. Var det jobbigt? Nej, jätteroligt. Var det roligt? Det var något nytt, va? Men märkte ni att ni var tvungna att gå ner så djupt i knäna då? För att kunna spela med händerna. Det var ju jättebra, så då övade vi våra benmuskler. Så att vi kan åka sådär mjukt i knäna och åka fort. Sen när vi spelar match. Mycket bra. Hämta era klubbor längst ner i vänstra hörnan. Sverre. Åh, tjena! Hej, hej! Tja, Fred. Tja, Axel. Oj, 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 nu är det många barn här. Oj, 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 oj. Ta det lugnt, ta det lugnt. Tja, Sebastian. Tja, kompis. Kul att se dig. Är det bra? Är kameran på? Hallå, är kameran på? Ja, kameran är på. Så jag vill se att ni sköter det nu. Okej? Okay. Ner på knä då. Sebastian, är du med oss? Kom igen då, ner på knä. Bra, okej. Okay. Vet ni vad vi ska göra idag? Ja, vi ska spela... Ja, vad ska vi göra? Ja, fotboll med handen. Så det är inga klubbor. Och man får inte ta bollen så. Man får inte skjuta med båda händerna. Man får bara skjuta med en hand, den eller den. Inga fötter heller. Bara händer. Ja, får man liksom
Ja, du kan ta med båda. En på vardera sida. Ja. Ja. Man ska inte stå i mål. Ja, det kan du göra med båda händerna. Och sen ut med bollen. Bara du skjuter med en. Okej? Okay? Man får slänga sig. Men inte sparka med foten och inte ta upp bollen. Klubborna kan ni lägga där i blåa målgården. Okej, okay, Sverre där. Clifford där. Axel där. Svante där. Malte där. Fred där. Sebastian där. Kasper där. Har ni koll på era lag nu? Kasper, Fred, Clifford, Svante, Malte, Sverre, Axel och Sebastian. Är ni beredda? Är ni beredda? Kom igen, det är tekning. Bra nick där, Axel! Inga fötter! Kom igen, in med pucken, in med bollen igen nu! Bra kämpat, Svante, Sverre! Inga fötter, bara händerna! Bra där! Mycket bra! Bra, Malte! Bra, Malte! Bra, Sverre! Bra, Clifford! Bra skott! Bra, Kasper! Bra, Svante! Bra, Axel! Bra, Svante! Mycket bra! Härligt, Fred! In med bollen igen! Bra kämpat! Kom igen, Clifford! Stoppa dem! Bra, Sverre! Bra fart! Tunnelbana! Kom igen, Kasper! Mycket bra, Kasper! Härligt, Axel! Bra kämpat, Malte! Bra, Fred! Kom igen, här ska vi vara. Bra räddning, Clifford! Bra kämpat, Sverige! Bra, Axel! Bra, Svante! Mycket bra krigat! Bra, Clifford! Bra, Sverre! Bra, Malte! Härligt räddat, Malte! En hämtar bollen, en hämtar. Bra fart, Sverre! Bra, Svante! Bra stoppat! Kom igen, Kasper! Clifford, kom igen! Bra, Axel! Bra, Fred! Bra bak och pass! Mycket bra där! Inga fötter, Kasper! Bra, Fred! Clifford, Fred, samma lag! Bra krigat! Bra, Sverre! Bra, Axel! Bra, Sverre! Kom igen! Bra, Svante! Bra, Svante! Bra, Malte! Kom igen nu, hela vägen upp! Bra kämpat! Bra, Sverre! Bra krigat, Sverre och Kasper! Kom igen, Sebastian! Bra jobbat, Sebastian! Bra, Fred! Bra, Clifford! Bra där, Malte! Bra, Sverre, Svante!
Kom igen Sebastian! Kämpa Sebastian! Kom igen, här är vi! Kom Sebastian! Bra skott där! Bra krigat! Bra Svante, Axel! Mycket bra kämpat Axel! Bra Kasper! Bra Clifford! Bra Sverre! Bra där Kasper, bra krigat! Mycket bra Kasper! En hämta bollen, en hämta bollen! Bra kämpat Kasper, Svante! Axel, vad är det? Ja, åka knyt! Bra Sverre, Clifford! Kom igen Fred! Mycket bra Fred! Bra Malte! Stolpe igen Sverre! Mycket bra försök! Bra kämpat Sverre! Kom igen Kasper, hela vägen! Bra försvar Malte! Akta, nu kommer skridskogänget! Bra krigat! Kasper, Sverre! Bra Malte! Kom igen, Clifford! Bra Sebastian! Mycket bra Sebastian! Bra skott! Bra Clifford, Kasper! Kom igen, Svante! Bra Kasper! Bra kontroll! Bra Clifford! Mycket bra Clifford! Bra Malte! Bra Svante! Kom igen! Bra Sverre! Kom igen Kasper! Kom igen Fred! Bra Sverre, Svante, Fred! Bra krigat! Kom igen Malte! Tja Nils! Hej Nils! Bra krigat där Svante och Axel! Bra Malte! Bra försvar! Bra försvar Clifford! Mycket bra anfall också Sverre, Axel! Bra Svante! Bra Malte! Mycket bra Malte! Bra hemjobb! Bra krigat! Stolpe igen Sverre! Bra kämpat Sverre! Bra kämpat Sverre! Mycket bra! Bra Axel! Kom igen Fred! Kom igen Clifford! Bra där Kasper! Kom igen Sebastian! Hämta bollen! Bra Sverre! Woo! Bra liv! 0-0! Ja, ni kan hämta klubborna och så kommer ner på knä här. Det var helt vanligt fotboll. Ja, visst var det roligt? Ja, förra gången vi spelade vi med fotbollarna. Ner på knä här, kom igen Kasper! Bra, ner på knä. Ja. Okej. Ja, men ta lite snabbt vatten och sen ska ni ner till den gröna. Den här övningen, den var bra för man får starka ben. Märkte ni det? Ja. Tja Erik! Tja William! Hur känns det? Tja Hampus! Jag filmar er idag. Den här gången kör handfotboll. Ja, handfotboll. Men ni är fast där. Men har du det? Får du ta med den och filma nästa gång då? Hur man sätter fast den. Ja, vad kul! Jag ser hur man sätter fast den. Nej, det är bara lim. Ner på knä.
Okej. Det är handskfotboll idag. Ja, det är så. Så att man får inte spela med fötterna. Va? Och man får inte ta upp bollen så här. Man får bara skjuta med handen. Så ja, precis. Med en hand. Så och så. Ja, precis. En hand. Precis. Nej, ingen sån apricot. Tja, Otto. Lyssna noga nu. Jag sönder min klubba när du sitter på. Ska vi se. Morris där. Theo där. William där. Erik och Hampus där. Är ni med? Erik, Hampus, ni ska vara med Morris idag. Och klubborna kan vi lägga där. Nej, det är tekning som vanligt. Nej, okej, då börjar jag sitta med. Nej, ställ er upp. Är ni beredda? Ja. Kom, vi ska teka här. Inga fötter och man får inte plocka upp bollen. Ja, okej? Okay? Nej, en hand får man skjuta med bara. Är ni beredda? Ja. Bra, William! Erik, inga målvakter! Kom! Bra där, Morris, Theo! Kom igen! Bra, Hampus! Bra där, Theo! Erik, ingen målvakt! Bra! Bra, William! Bra, Theo! Kom igen nu, Morris, Hampus, Erik. Är ni beredda? Ja! Bra, Morris! Kom igen, Hampus! Morris! Får man göra så? Ja, det gjorde du. Får man puttas i ryggen? Inga puttar i ryggen. Säger du förlåt till Theo då? Det gjorde jag. Ja, det gjorde du. Jo, säg förlåt till Theo nu. Nej, ordentligt. Kom. Nej, det var blåst. Det var blåst. Theo fick en putt i ryggen av Morris. Han ska säga förlåt först. Theo, kom. Är det bra? Var det ont? Varför det? Det känns inget bra. Okej, säger du förlåt till Theo då? Ja, är det bra? Då kör vi! Bra kämpat, Theo! Kom igen, Morris! Bra, Morris! Kom igen, Hampus! Bra, Theo! Bra, William! Kom igen, Erik! Bra, Morris! Bra försvar! Mycket bra, Morris! Mycket bra, Morris! Bra, William! Nej, inga fötter, Theo! Bra, Theo! Bra, Hampus! Kom igen, Morris! Kom igen, William! Kom igen, Erik! De behöver din hjälp! Bra! Bra, Morris! Bra, William! Kom igen, Erik! Bra kämpat, Morris! Bra, Erik! Kom igen, Morris, Erik! Häng på där nu! En hämtar, en hämtar! Bra pass, Morris! Mycket bra pass! Bra kämpat, Erik! Bra, Theo! Kom igen, Morris! Ta honom! Bra där, Theo! Bra, Hampus! Det är inte lätt, alltså. Bra, Hampus! Bra, William! Inga händer sådär! Bara en hand! Bra, Theo! Kom igen nu!
Bra där, mycket bra pass! Tekningen. De är jättebra tillsammans. Men det kan ni också bli. Om ni spelar tillsammans. Okej? Okay? Om ni vill ha en passning, stå inte nära er kompis. Åk mot målet och visa här. Jag kan passa mig här. Om din kompis står där borta. Så han kan göra en lång pass. Kör bara. Vi måste ju snacka lite också till er. Är ni beredda? Ja. Bra Morris. Kom igen på direkt. Bra Erik. Kom igen. Visa att du vill ha pass. Bra pass Morris! Bra Erik! Kom igen Hampus! Mycket bra anfall där Morris, Erik, Hampus! Bra krigat! Fortsätt Hampus, Erik, Morris! Kom igen! Framför mål! Bra Theo! Bra där! Mycket bra försvar! Bra Hampus! Bra kämpat Theo! Erik, hjälp till! Hjälp till! Ah, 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 ah! Kom igen Erik, kör, kör, kör! Bra Morris! Kom igen Erik, Hampus, hjälp till! Bra Otto, mycket bra! Inga händer, bara en hand! Bra Morris, Theo! Kom igen Hampus. Bra där Theo, bra Morris, bra Erik. Kom igen, fortsätt kämpa. Kom igen, nu tar vi dem. Anfall. Bra Hampus! Bra William! Kom igen nu Morris! Erik, du måste hjälpa till! Du får inte stå målvakt, du måste hjälpa till! Kom igen Erik, kom igen Morris, hjälp till, Hampus är där själv. Bra Theo. Nu Hampus, nu är din chans. Bra räddning Theo. Bra där Otto, mycket bra Otto. In med bollen. Kolla, finns det någon att passa? Bra där Morris, bra Theo. Nu Hampus, kom igen! En hämtar, en hämtar! En hämtar! Bra pass Erik! Kom igen, nu kör vi Hampus! Bra Theo! Bra kört! 2-0 blev det! Oj då! Här får jag den! Kom Hampus! Är du trött? Är du trött? Lite bra kämpat allihopa. Hämta era klubbor så tar vi en snabb samling. Oj. Ah. Nej, nej, nej. Ordentligt, William. Ingen larv. Gick det bra? Fick du ont i handen? Du ser, William, man måste vara försiktig. Man får inte larva sig under samlingen. Gick det bra, Theo? Bra. Okej, ner på knä, Morris. Bra kört! Den här övningen vi körde nu, den är till för att få starka ben. För man måste vara mjuk i knäna hela tiden. Bra kört, bra kämpat! Ner i hörnan där nere! Jag får inte lägga kul på hjärnan!
Ja, klubborna i blåa målgården. Kom igen, Hampus. Jag är med. Ja, du kan vara med. Ni är på den här Chaloui. Jag vill ramla på knä. Hur hård idag? Jag vill ramla på knä. Lukas, kom. Samling. Ni är på knä. Jag vill ramla på knä. Alltså. Men det gör ju ont. Gör inte det? Nej. Bra. Oh, Alvin. Ta det lugnt. Det är samling. Okej. Kör nu. Tja, Kjellberg. Vad gör vi på samlingen? Står du? Nej. Stå på knä. Det vet vi du. Okej. Nu vet du det, eller hur? Ja, det vet jag. Nu vet du. All right, vi ska spela fotboll fast med händerna. Min mamma förlorar handboll. Och vad kul. Får du gratta henne från mig? Vi ska inte sparka med skridskorna, det får man inte göra. Man får inte ta upp bollen i händerna. Man får bara spela med en hand så här. Och skjuta med en hand. Man får inte spela med fötterna. Det är till för att ni ska böja på knäna mycket och få starka ben. Okej? Okay? Så vi kör Otto på den sidan. Kör vi Kjellberg på den sidan. Då kör vi Lukas där. Gustav där. Alvin där. Och Louis där. Nej, det får inte idag. Är ni beredda? Jo. Ja. Är ni beredda? Han kommer väl sen. Är ni beredda? Bra Louis! Bra Lukas! Bra Alvin! Bra Kjellberg! Bra Lukas! Det gör inget, det gör inget. Ja! Det gör inget Lukas. Är ni beredda? Ja! Jag får en skalle! Boink! Eddie, kör! Bra, Eddie! Inga fötter, Gustav! Bara händerna! Bra, Eddie! Bra där, Otto! Bra, Lukas! Kom igen, Louis! Bra, Lukas! Mycket bra kämpat, Kjellberg också! Härligt! Bra, Kjellberg! Vad gör du Louis? Dabbar du? Kör du dab? Kan ni dabba? Oh, snyggt! Eddie, du är med i det här laget och du ska göra mål där, okej? Okay? Är ni beredda? Bra Otto! Bra Alvin! Bra Gustav! Bra Louis! Nej, inga fötter Louis! Bara händerna! Bra Alvin! Bra Gustav! Kom igen Kjellberg! Eddie! Bra Alvin! Bra Louis! Bra Eddie! Mycket bra! Är ni beredda? Kom igen Otto! Bra Gustav, bra Alvin! Bra Eddie! Kom igen Lukas! Ja, bra Kjellberg! Bra Alvin, bra Louis! Kom igen Gustav! Bra Kjellberg, bra fart! Bra Louis, bra Alvin! Bra Eddie! Hämta! Kom igen, anfall! Bra kämpat Louis, bra försvar! Nej, kom igen! Ja! Bra kämpat Eddie, Lukas! Bra Kjellberg, Gustav, Alvin! Härligt! Bra kämpat! Bra Eddie, kom igen nu Kjellberg! Bra Lukas!
Bra Gustav! Otto hämtar! Bra Otto! Bra Louis! Härligt Alvin! Kom igen Kjellberg! Mycket bra! Kom igen Otto! På direkt! Bra räddning Otto! Mycket bra Otto! In med bollen! Bra Otto! Kom igen nu Louis! Kom igen Alvin! Häng på där! Ta bollen! Bra Otto! Bra skott! Bra Lukas! Bra Gustav! Bra kämpat Kjellberg! Bra Eddie! Bra skott! Bra Gustav! Bra Otto! Kom igen! Inga händer så där! Bara en hand! Bra Kjellberg! Kom igen Alvin! Inte upp! Kom igen Alvin, här, kör. Bra Alvin! Bra Otto! Bra, snyggt! Är ni beredda? Ja, jag får en skalle! Bra Gustav! Bra där Louis! Bra Eddie, mycket bra! Oj, krock! Är ni beredda? Ja! Är ni beredda? Ja! Bra Kjellberg! Helt rätt! Mycket bra Eddie, Louis! Bra Louis! Inga fötter Louis! Kom igen Alvin, här! Bra Otto! Bra Lukas! Bra Alvin Otto! Bra Lukas! Starkt jobbat! Ja! Igen? Nej, jag kör. Vad tokigt! Två mål idag, Lukas! Va? Är ni beredda? Inga fötter, Louis! Inga fötter. Bra, Gustav! Bra Lukas! Härligt! Bra Kjellberg! Inga fötter Eddie! Åh, ribban! Bra kämpat Otto! Kom igen Lukas! Den tar du! Bra kämpat Louis! Bra kämpat! Bra försvar Louis! Bra kämpat Otto och Lukas! Kom igen, hämta era klubbor så står vi en samling. Hämta klubborna. Här Lukas, får jag bollen? Bra Lukas, helt rätt! Bollen ska in! Helt rätt, man ska aldrig ge upp Lukas, mycket bra. Aj! Aj! Okej, bra krigat. Märkte ni att det var jobbigt för benen? Var det tungt? Det är därför man tränar musklerna så här. När det är jobbigt och det gör ont, det är då man blir starkare till nästa gång. Så desto ondare det gör, desto mer styrka kommer ni få nästa gång. Tänk på det. Desto ondare det gör, desto bättre. Nu ska vi köra längst ner i vänstra hörnan. Otto, du kör med mig igen va? Det är kul att köra med dig. Tja William! Hej William, William. Får man slåss? Vad händer när man slåss? Utvisning. Ja. Jag tror William ville bara skoja, eller
Men vi ska inte busa. När det är samling ska vi ha ordning och reda, eller hur? Okej. Okay. Är det någon kvar? Nej, alla vita är här. Okej, vi ska köra fotboll med händerna. Och man får inte ta bollen så här. Man får slå och man får inte sparka med skridskon. Man får bara slå så här med händerna. Ja, råkar det är en sak. Men gör man det för många gånger så blir det utvisning. Men om man gör det med flit. Ja, då får man råkar man ut direkt. Får man göra 10 armhävningar på blå linjen där borta. Okej. Så vi kör så här. Alex där. Otto här. Max där. William där. Sixten där. Elliot här. Oscar här. Samuel där. Är ni beredda? Bra Samuel! Bra här Oskar, härligt! Bra krigat Oskar, Alex, Max, mycket bra! Bra Otto! En hämtar bollen. Bra där Alex! Bra William, kom igen Oskar, Otto! Bra Samuel! Bra rensat Otto! Bra Elliot! Bra Max! Bra Sixten! Bra där Otto! Bra skott William! Bra krigat Samuel och Max! Bra William Otto! Bra William! Kom igen Alex! Bra Samuel! Bra pass Alex! Bra Oscar! Bra William! Kom igen Alex! Bra! Härligt Otto! Nu kör vi Elliot! Bra krigat där Elliot! Mycket bra Oscar! Bra Otto, bra där Alex! Bra William, bra Max, bra hemjobb! Mycket bra försvar Max! Bra Max och Elliot, bra försvar, bra Oscar! Bra där, mycket bra Otto! Har du ont Otto? Bra Otto! Mycket bra Otto! Kom igen Alex, Sixten! Mycket bra! Kom igen Sixten! Inte ge upp! Bra Samuel och William! Kom igen, kriga! Inga fötter Otto! Bra fart där Otto William! Bra Samuel! Kom igen Sixten! Bra där Oscar! Bra Elliot! Bra Sixten! Bra Oscar! Bra försvar! Kom igen Otto! Inga händer! Bara en! Bra Alex! Bra Sixten! Bra pass! Bra krigat, Oscar! Bra Samuel! Bra försvar, Elliot! Bra krigat! Bra Samuel! Bra krigat, också Elliot! Bra försvar! Gick det bra, Elliot? Ja. Jättebra försvar! Gud vad ni brottas! Va? Helt galna allihopa! Bra krigat, Max! Nej, nej, ingen knuff, William! Är ni beredda? Ja! Hoho! Bra Sixten! Bra Otto och Samuel!
Inga fötter! Ja, det nuddar en hand. Det nuddar en hand. Ett lika. Hörru, den nuddade en hand innan den gick in i mål. Är du beredda? Ja! Bra, Sixten! Bra, Max! Bra, Sixten! Bra försvar! Kom igen, Otto! Bra, Otto! Bra, Samuel! Bra, Sixten! Kom igen, Max! Bra! Mycket bra! Tack, kompis! Nej, på med handsken! Är ni beredda? Jag hjälper dig, Samuel. Jag hjälper dig. Ja. Bra, William! Bra, Oskar! Inga fötter! Men det var bra. Det var bra, men inga fötter. Hämta klubborna! Samling i mitten! Nej, jag tar den! Jag tar den! Akta, Louis! Henning, ja. Ja. Här är bollen. Ja, det är väl inte våran, tror jag, eller något. Det är väl våran. Bra fångat, Adde! Ska jag få mina handskar att plugga? Bra fångat, Adde! Nej! Tack! Tja! Det är bra med Peter då? Mycket jobb! Usch, vad tråkigt! Det tycker vi inte om. Jag får hjälp. Ja. Här är din. Du kan mina ett skinnvar där. Är det här ditt? Ja, fast jag vet inte vad den andra. Här står det. Ja, men jag vet inte vad den andra är. Vet du inte? Jag låg den. Ligger den under? Nej, det är någon som har snott den. Nej, det är det inte alls det. Varsågod. Ja, det är bra match igår. Är det här jag stod där. Ja. Det var lite förvirrande med inbjudningen. Ja, ja, ja. Det först stod det ikväll 21.00 och då var det 26. Ja, det var så här. Det var. Ja. Ja, det är det. Det var, han gjorde så här. Han gjorde ett utskick på en gammal inbjudan. Bara för att kunna mejla alla om att förvarna. Och det var många som trodde det. Vi var ju skitmånga ändå. Ja, gud, det var ju. Oh, försiktig, försiktig. Akta fingrarna. Ja, nu kan jag stänga av.